Miljöpartiet är etablissemangets antietablissemang. Och med det menar jag att Gustav Fridolin då, han kom in när han var 18 år gammal. Och så satt han en period. Och så aviserade han ju då storsint som han är, att jag ska inte kandidera om, jag vill göra annat och få influenser från näringsliv och verklighet. Då trodde man att han skulle ta ett riktigt jobb. Ja, istället blev han ju journalist på TV4 som gjorde dokumentärer. Ja, just det. Och det som är så sjukt med alltihop är ju att så han fortsatte driva exakt samma agenda, ja, i princip. Och det man vet är ju att alla politiker tycker ju att han är cool för att han var så ung när han kom in i politiken och var 27 som jag tror jag när han blev språkrör. Men de tycker ju även att han är cool i och med att han har fått jobba med media, vilket de flesta politiker inte har. De flesta politiker är ju bara politiker. Men jag skulle nästan säga att det är mer diskvalificerande att vara både politiker och journalist, för att mer prostituerad till makten kan man ju liksom inte vara. Han har ju fått jobb först i ett parti med karriärpolitiker och lite islamister och sådana där som de har i Miljöpartiet. Men sen har han gått till TV4 som är en vänstervriden kanal och fått jobb av samma människor som har byggt upp honom i intervju efter intervju efter intervju. Och så har de gett honom ett gig och så har han gått runt och inbillat sig att jag är en del av den objektiva verkligheten nu. Jag gör en viktig samhällsinsats från andra hållet. Jag har varit både i den lagstiftande församlingen och nu är jag i den granskande makten. Och sen kommer han tillbaka till politiken och tänker att nu kommer jag bli granskad som vilken politiker som helst. Exakt. Bara det att alla dina vänner är kvar på TV4. Ja. Och nu är han ju i den verkställande makten, för nu sitter han i regeringen, men de verkställer ju ingenting. Nej. De administrerar den overkställande makten. Vad sa du? Den overkställande makten. Verkligen. Ja. Det administrerade totalhaveriet.